Ja, det är nu Peter Bungen Hansson ska slå något slags absintsuparekord. Godzilla. Godzilla. Almighty of Doom. Ja. Bra. Freddy är med som någon slags bisittare här. Det är tag team på absinten. Jag har det. Jag ska gå först på det. Vad i helvete är Spad och Jens? Nej. Har du inte det? Hitta en lapp med ett L på istället. Hörru! Kom inte ens ändå det. Ja, fan, elda upp. Elda då! Alltså, jag har inte börjat för att jag skakar. Nej, du vill. Ja, vi kör. Tre djupa andetag och så andas ut. Andas ut, Peter. Andas ut och säg till. Andas ut och säg till. Ett till. Det är mer kvar. Det är i botten här. Kör! Där ja! Och så dricker du upp hela den där. Kör! Ja, visst! Ja, visst! Ja, visst!